Det här är Torsten Ljungstedt. Ja, nej, ge fan i det. Ja, du tar dem från början. Jo, alltså, ja. Den här såpan som jag ska göra, den har jag faktiskt hittat på. Och den heter, sån här... olivsoppa, ja. Eller jag kallar den för 1, 2, 3, 4. Man ska ha en del vispgrädde, i detta fallet 1 deciliter. Mm. Och så ska man ha 2 deciliter finhackad spenat. Och så ska man ha 3 deciliter oliver. Och det är väldigt viktigt att det inte är oliver med... med kärnor och inte oliver med sådana där pimento. Nej. Utan det ska vara med sardeller, du vet, det är de godaste, de här som är sardeller. Jag tror jag åt den här soppan, du hade den på Tingeltangel, va, ute på Gröna Lund. Ja, vi hade ju inte dagen, vi hade bara vid ett tillfälle, det var när gastronomiska akademins vänner hade mötet, så gjorde vi den soppan till det, det var då jag hittade på den. Och jag har aldrig hört talas att någon har gjort soppa på oliver för faktiskt, men det är väldigt gott. Ja. Och det är en elegant soppa. Mycket. Ja, nu ska vi göra lite grann, för det första så ska de här oliverna, de ska mosas till en slags krämliknande konsistens. Och då får man ha en sån där apparat. Jag har hällt i lite... Kan man anförtro honom en sån sak? Jo, vi provar. Vi menar att det är ett roligt program. Torsten, prova. Då ska du först hälla av vätskan från det. Och sen så häller du i dem där i. Vi hälsar Hasse Alfredsson jättevälkommen till vår matlagning. Och, Hasse, vi kommer att göra sin berömda olivsoppa, lagad en gång tidigare som ni hörde på ute på Gröna Lund och Tingeltangen, den stora succén. Mm. Och jag har faktiskt provat den där och det var en höjdare. Men jo, jag glömde att säga att jag sa 1, 2, 3, 4 alltså. En sån här vispgrädde, 3 såna där och sen så 4 kallbuljong, det är väldigt viktigt, 4 delar kallbuljong. Och kallbuljong, om man inte kan, alla har ju inte en kalv hemma som kan få benen och koka, så de får göra på tärning. Det får man göra på tärningar. Men försiktig med saltet. Ja, just det, ska helst vara osaltat och då är väl såna tärningar saltade. Ja. Men det kan du bryta tillbaka antingen med lite skär eller med lite socker. Då. Kanske det, ja. Något sånt. Ja. I varje fall så ska det inte vara något salt, därför att de här sardellerna är ju rätt så salta. Mm. Och sen så ska man, ja, såpan är ju inte färdig med det, men det får ni ju se sen. För sen ska man vispa en klick grädde och ska man helst ha finhackat tryffel som man antingen strör i grädden eller på soppan. Och så serverar man den vispgräddeklicken precis när det serverar. Mm. Men den där tryffeln kan man ju ta bort, det mest för att det ska se fint ut. Motorcykelsmassaken. Här ska jag ha grädden i den här med buljongen istället. Ja. Vi har inte så många. 4 deciliter sa du? Ja, 4 ja. 4. Men sen så ska man nog inte... Sen ska man nog inte... Ja, jag tänkte på när man sen gör soppa så häller man ju inte i dem i den ordningen. Men när man sparar grädden lite och så häller i den sist kanske. Den är inte riktigt 4. Jo, här har du vatten 4 deciliter. Ja, så är det. Det här är olika graderingar. Det är jättepiffigt. Det här är vetemjöl, ris... Det står inte kalvbuljong, men vi ser att det är som vatten. Bra. Ja. Spaven här kan vi behöva sen. Vill du ha någonting att dricka, alltså en öl, en ramlösa, en gin och tonic, en glas? Nej, men någonting, någon vätska, en ramlösa. Ja. Är det där? Kanske en Schweppes bitter lemon om du då? Ja, men då måste jag ha någonting i. Nej, det är det inte. Ja, men så är jag. Jaha, ja. Nu gör jag så att jag tar i de här först, de här som ska föreställa spenat. Det är broccoli också. Jag hade ett spenat som räckte, men det fick man inte säga. Jag fick inte säga det. Ni kanske undrar varför jag är fläckig på bröstet. Här syns kanske inte i tv, men när jag åkte hit så ville jag göra mig lite fin. Så jag klippte... Skulle klippa håret i örat och då klippte jag mig i örsnibben. Så bara jo, det är faktiskt sant. Ja. Då blev jag satt med en sån här bit toalettpapper i örat hela vägen hit till tv. Men sen så har jag nu fått... Ska du lägga i det här direkt? Nu så ska vi göra det, ja. Ja, jag kan ta sken här. Detta är nu det finhackade oliverna och dess innehåll av lite sardell. Ska vi avbryta en sekund? Mm. Ja, varsågod. Tala om vad du har gjort nu för folk som vill laga med. Jag har i följande ordning. Du har haft kallbuljong. Sedan spenaten med broccoli. Med lite broccoli. Det ska inte vara det ju. Vi hade ingen spenat. Ja. Och sen så är det då mycket finhackade oliver. Oliver. Detta får nu koka upp lite grann. Det ska nog inte vara så hemskt länge. Och sen sist så tillsätter vi
lite vispgrädde. Men sen vill du ha lite vispad grädde också? Ja, det ska vara ovanpå när man serverar den. Visst. Mm. Det är av skönhetsskäl och även att det ser gott ut. Mm. Fint. Och så snackade vi om att man skulle ha lite... Finhackad tryffel. Finhackad tryffel. Det har vi köpt här. För ditt arvode. Tryffelersättning står där mycket tydligt. Ja, jo, men det är ju det. Ja, alltså i verkligheten behövs det inte för att... Men det är för att det ska se lite vackert ut. Får tycka. Mm. Det ska också vara finhackat, va? Det ska också vara finhackat. Men det får vi nog hacka för hand. Har du någonsin varit med och jagat tryffel med hund eller gris? Eller gris. Nej, jag har aldrig det. Jag har aldrig... Men jag tycker det skulle vara... Jag hade alltid en känsla av att du hade varit med någon gång i Frankrike. Får man vara så dum som att säga att jag har aldrig riktigt förstått det. Jag har förmodligen aldrig fått äta riktigt fin tryffel eller på rätt sätt eller så. Men jag tycker det inte är något så jävla märkligt. Förlåt mig, men det är det kanske. Nej, jag och det kostar miljoner kronor. Ja, alltså. Jag håller med dig. Jag tycker, aromen av tryffel... Tryffelskyddig tryffel, alltså tryffeldjup sådär. Mm. Det är fantastiskt att smaka såsen, men tryffeln i... Alltså du håller med om att du inte vet någonting om tryffeln. Jag vet så mycket som du nästan. Så mycket som du äter tryffel. Mm. Ja. Jag har inte ätit det, men jag har läst om det. Ja, visst. Jag har drömt om att vara med om en tryffeljakt. Men tryffeln i sig, jag har inte kommit så långt i min gastronomiska bana så jag har lärt mig förstå mig på själva tryffeln som så annat än vad den kan göra i form av aromen. Jag har någon gång, enstaka gång i mitt liv, köpt en sån här liten burk där det ligger en tryffel som kostar 25 eller 50 kronor eller något sånt där. Bara för en liten svamp. Jag tycker det verkar bli en del av en svamp. Häller jag i grädde här. Ja, nu skulle jag vilja smaka på den, för jag tror den börjar bli rätt. Det finns skedar till vänster om Torsten. Det är så trevligt att se dig smaka, Torsten. Ja, oliven har överlevt liksom. Den finns som smak. Mm. Mm. Man ska ju äta den med stora skedar. Sen så skulle det kunna ha varit mer finmalen. Men du! Torsten. Ja, men det var den här. Jag sa ju åt honom. Det är ju dags att äta den nu, va? Ja. Nej, men inte ser den dum ut. Så. Jag tycker det ser fint ut. Ja, det är jättefint. Vill du ha någonting att dricka till? Vitt vin, rött vin. Ett litet glas. Vitt vin kanske. Nej, men själv. Mm. Har vi det? Mm. Jamen. Jamen. Börjar ni så kommer jag. Det är lite sån här tropisk mahognismak på det, tycker jag. Ska vi skåla för Hasse, även om Hasse skålar med? Ja, där är en höjdare. Mm. Skål på dig, Erik. Mm. Vi är så glada att du fortfarande är i livet. Ja. Mm. Skål. God skål. Mm. Jo, nu så ska vi koka torsk. Ja. Vi ska göra kokt rimmad torsk med bacon och madeirasås. Och sen ska vi göra ris där torsken har lovat att skala de här och rensa de här. Yes. Yes, yes, sir. Och yes, vi kokar upp vatten med grovsalt, medelhavssalt. Det är precis som du sa, Hasse. Man kokar, gör ett stormkok i havsvatten, det är det bästa. Just det, ja. För torsken sväljer ju väldigt mycket salt. Mm. Och sen så gör vi den madeirasåsen som är lite åt söta hållet. Och så bryter det med bacon som är lite, har lite sälta i sig. Jaha, bacon, ska den, det får jag säga, ska den fräsa? Ja, det fräser vi. Mm. Hur mycket fingerblommor tar du där bland dem? Vadå? Ja. Fingerblommor? Ja, det är väldigt gott till just till paprika har jag hört. Det blir så snygga färgaccenter. Är det att någon blöder om fingrarna? Jag har aldrig hört ordet fingerblomma. Nej. Det är den lilla toppen på fingrarna som heter fingerblomman. Och ibland kan man skära av sig sådana små bitar. Ja, ja. Nu har jag förklarat detta skämt för dig, så kan du berätta det för dina släktingar och förklara för dem när de ser programmet. Anhöriga i tredje och fjärde led, fingerblommor. Ja, nu har du alltså helt i lite madeira. Madeira och sen så utav den här köttbuljongen, oxbuljongen. Mm. Kokar vi ihop det, så får man smaksätta det redan som behövs. Det ser maffig ut. Ja, den är ju som en demiglass, alltså. Mm. Vilket betyder att det är väldigt ihopkokt. Det av sig. Nu ska vi se vem som har stulit. Det ligger nästan en hel oxe i den här, fast hopkokt. Hopkokt oxe. Har du märkt det här att man blir så ren under daglarna när man lagar mat? Jo, jag ser det nu. Det står och skär av små bitar här hela tiden. Ja, det blir ren under naglarna för det försvinner en halv centimeter av fingertopparna varje gång han skär. Ja. Så jag tror inte jag vill ha någon sån där paprika. Nej. Det är utmärkande för Erik, han är så finkänslig. Nej, sitta inte. Typ.
Ja, det här är ju en tyck. Finkänsliga Erik. Nu får den koka upp. Ja. Där har vi nu baconen, men de ska vara lite knapriga och sådär va. Nu så kör vi upp två i taget här, så har vi dem varma. Så. Nej, inte tre, så vi har hälften. Sådär. Tre filéer räcker ju till oss, ja, eller hur? Jo, det gör det. Men, brukar inte du ha, jag brukar få lite vitpeppar på fläsket. Det, det lyfter som... Eller vitpeppar? Ja. Aj, aj, aj. När börjar de med lukt-tv? Lukt-tv? Det tycker jag var bra. Ja, det tycker jag också. Den har en begonia och... Tänk dig, hela Sverige så skulle det lukta stekt fläsk på en gång. Ja, nu måste jag nog stänga här. För annars blir det för... Jag tänker att den går på eftervärme. Ja. Det här måste vara hur gott som helst. Ja. Mm. Det ser lätt ut också. Med det här lilla färgen. Det här är en norsk-inspirerad rätt. Ja, jag kan tänka det. Och den norska maderan är ju berömd. Istället för fläsk kan du ha skivad myskoxe. Mm. Ja. Ja, ja. Så. Vi ska se hur det här ska gå då. Ska värma upp riset. Med torsten med linnar. Den där räcker mer än väl till oss. Ja. Har vi. Torsten. Jag hör din lilla röst. Mm. I got a rack for you. Ursäkta. Ja, ja. Så. Nu är vi så. Ska du ha mer än? Nej, det räcker med. Jag skulle gärna vilja ha lite lök. Lök, ja. Lök coming up. Lök kommer upp. Det är det. Det var väldigt gott. Om vi bortser från själva hackningen så är det väldigt gott. Nu får du ha. Nej, det var faktiskt. Det var faktiskt väl hackat och gott. Jag tycker det är att vi 1908 års män ska hålla samman. Ska vi se. Ja. Nej. Har jag fått ett hals. Jag är samma ögon som James Dean ska jag behöva tala om. Ja, han var född 1908, var han inte? 31. Mm. Jo, han var... När du född, Torsten tog studenten 38. Mm. Och då var han 50 år gammal redan då. Han gick på sin komvux samtidigt. Ja, ja. Där. Mm. Nu är det här, det är dags att duka. För den där går klar på eftervärme, såsen är färdig. Mm. Nu så ska jag bara göra en kort resumé. Berätta vad jag gjort förutom snuskerierna som Torsten har underhållit med hela dagen här. Ja. Så har vi alltså kokt riset. Och riset, man gör precis som det står på paketet alltså. Och det, du kokar upp vatten, du saltar vattnet, du lägger i riset. Du kokar under lock och låter det koka ungefär 20 minuter. Kallspolaren. Sen så i det här fallet har vi haft i, Torsten har skurit ner paprika, olika färger och lite lök. Och så har vi bara lite peppar och salt. That's it. Hasse har stekt rökt sidfläsk som vi ska till. Och vi har gjort en maderasås och den gör vi på kalvbuljong. Eller på, förlåt, grangeri, alltså oxbuljong. Det går med kalvbuljong också. Om man vill, det är ju som man känner. Men då bränner man, då får man koka ihop lite madera. Sen kan man färga det med antingen sockerkulör eller soja. Man får vara försiktig med sojan, för sojan går det så långt som det är orientaliskt är det definitivt mycket. Och sen kan det också bli ett översaltning. Torsken här har vi gett ett hastigt uppkok och får nu gå klar på eftervärme. Och den börjar se bra ut. Så att vi ska nog skynda oss på att duka innan den här får gå för länge. Och sen det kan man inte i alla fall göra på buljongtärning också. Jo, visst kan man det. Ja. Var det du som sa att det var norsk madera? Nej, det var norsk buljongtärning. Ja. Jag sa norsk madera, men det var en norrman jag kände som gjorde madera hemma i sin apparat. Men det är väl inte alls som sån här. Nej. Men jag blir väldigt nyfiken. Ja. Det blev vi också. Ja. Då kör vi, då dukar vi. Mm. Vi gör det. Ja, men vad ska vi ha? Vi ska ha ju vanliga tallrikar. Vi ska ha såna. Så. Man kanske ta lite ris också. Ris, ja. Den är uppdragen. Ja, jag tog med den här. Annars ser jag bara gäst som jag tar först. Absolut. Jo, men det är vackert också faktiskt i färg. Ja. Vi ser om det smakar gott också. Ja, det ska vara lite salt och lite sådär. Det rimmar jag ska ta en liten bit av varje här på. Så. Vad länge sedan du hade en lunch som var så här. Mm. Det där är rejäl mat. Mm.
ben blir man stor och stark av här. Mm. Man ska inte äta bena, Torsten. Eller man behöver inte äta bena. Jag tror att man blir stor och stark av det. Ja. Det blir väl. Torsten är. Mm. Nu får man smaka på det här också. Jag är färre någon. Skål. Det var vi skålar för alla som heter Alfredsson. Ja. Mm. Det är kanske många som förvånar sig över att vi dricker rödvin till fisk, men det är ju en gammal norsk tradition och det är väldigt gott. Om inte, rödvin får dock inte vara för varmt eller sådär, mm, utan det ska vara svalt. Lite svalt tycker jag också. En norsk chardonnay. Ja. Men det där kommer från ett avtal som man gjorde med Normandie. Eller vad var det? De bytte fisk mot vin. Jaha. I Norge, sen så fick de vin hem och... Så det blev det så att man drack det till fiskor. Ja. Jag tycker att det är visst. Men jag tycker det är gott till mycket. Och vet du alltså att du var den första gäst som vi ringde till. Vad trevligt. Mm. Mm. Han fick just tillbaka telefonen den dagen. Mm. Ja, vad trevligt. Det är ju roligt att just var den första. Mm. Men det var inte men lätt. Men det första skulle vara det sista, står det i Bibeln. Mm. Men det var inte lätt. Nej, jag har ingen telefon. Nej, men röksignalerna gick ju bra till slut ändå. Ja, saliga är du, det fåkunniga. Men den här torsken var den nästan, ja den var lika god som den härligaste torsken jag har ätit någon gång. Det var så här att vi var några stycken som seglade över Nordsjön faktiskt och kom in i kulingar och grejer så vi kom ur kurs, men så undrade vi var vi var till slut. Och då kom det en sån här engelsk fiskebåt som låg och stampade utanför och vi ropade till dem och de talade om var vi var någonstans. Och sen så seglade vi upp till dem och så slängde de över en stor spann full med nyfiskad torsk som vi tog med, stora härliga torskar. Och de kokte vi då bara som i saltvatten och det var inga finesser med det, men det var bara det, men det var väldigt gott. Men med skinn på, men tog bort huvudet? Ja, vi faktiskt delade på dem, för vi hade inte så stora kokkärl, utan vi kokte det i skivor, men med skinn på. Och så var de så färska så de liksom fortfarande höll på med sina dödssuckar. Det var gott. Mm, förstår jag. Torskens sista suck. Mm. Torskens sista suck, eller vad sa du? Nej, men det som jag föreslog förut att den här rätten ska heta... Torsken Ljungstedt, det tycker jag är bra faktiskt. Ja, det är ju taget. Mm. Ja, så måste vi hitta på något roligt om Hasse, men jag har svårt. Nej, det är så. Det var väldigt gott. Och det där med fläsket, det är faktiskt... Ja, visst är det. Mm. Alltså både fläsket och vinet, det är så lite frapperande för folk som inte är vana vid det. Men det men... Man kan få säkert på skallen av sådana här vin... entusiaster, fanatiker. Mm. Mm. Enligt Bibeln så ska man spä ut vinet med vatten. Ja, ja. Det behövs. Men man kan också... gå och hämta Bibeln om du vill. I Bibeln står också hur som Jesus förvandlade vatten till vin. Mm. Så det var han brände kunde... hemma alltså? Ja, därför kunde man alltså spä ut det. För då spädde man ut vin med vin. Ja. Ja. Nej, men om du läser Bibeln så gaskar... Bibeln gaskar upp sig när de kommer till ämnet vin. Ja. De har vingårdar och vingårdsarbetare och de har väldigt bekymmer med om du häller nytt vin i gamla... gamla läglar. Ja. Läglar, ja. Inte jävla. Nej. Det är mitt favoritcitat ur Bibeln, det är faktiskt Predikaren 9:7, eller om det är 7:9, det glömmer jag alltid. Ja. Men det står så här i alla fall. Så njut av ditt vin med glädje och drick... Nej, njut av din mat med glädje och drick ditt vin med glatt hjärta. Ty Herren har redan i förväg givit sitt bifall till vad du gör. Mm-hmm. Ungefär så. Och det är mycket bra citat. I apokryferna står det att vi skulle ha vin och parfymer. Jag vet inte vad de hade apokryferna. För det. Det är de som inte förstår i Bibeln. De bibelböcker som är utanför. Vill du orientera dig så kan du ta den inte allt för gamla... Konkordansen till apokryferna. Oj, Torsten. Du har i alla fall gått med... Visst, lyfter pepparn fläsket, känner du? Jo. Rullar på det. Jo, det är faktiskt lite fjong i den här rätten. Mm. Varför kan man inte koka ägg med låket på? Förklara det, de spricker bara. Gör de? De koppar omkring lite för våldsamt i pannan. Jävligt. Ägg, koka ägg.
Att koka ägg. Man får fråga Hakvin Karlheim Julofull som har skrivit om att koka ägg. Ja. Nej, men att koka ägg, det där är ju en procedur, för det kan ju rätta upp de flesta till bevisning senare på morgonen om det blir felaktigt. Mm. Men man kokar ägget, om man kokar upp från scratch, alltså med kallt vatten och ägg. Mm. När det sen börjar koka, då är risken väldigt liten att någonting spricker. Ja. När det sen börjar koka, så kokar du det i 3 eller högst 4 minuter. Mm. Så får du gulan lös och vitan hård. Jag har en ännu enklare system där man inte behöver en klocka. Det är precis som du säger, man lägger äggen i kallt vatten och så får det koka upp. När det kokar så det börjar bubbla, då stänger jag gasen och så tar jag fram bestick och så där vidare. Mm. Och så. Och när sen vattnet är helt stilla, när det inte bubblar mer, så tar de, då är de lagom. Aha. På något konstigt, åtminstone på min spis. Ja, men det är så bra. Nej, men det kanske beror på om man... Prata. Ja, ja. Men vattnet vill du prata, ja. Då är det klart. Jag måste man veta hur fort du dyker. Ja. Glig. Nej, men alltså problemet är att det kanske är annorlunda om man skulle koka 10 ägg eller så. Det vet jag inte, utan vi kokar hemma ett par ägg eller ett par 3 ägg. Då stämmer det faktiskt bra. Äggrätter är ju gott. Ägg, benediktin och äffelarosa och sånt där. Men det är ett med sådär. Man är ju rädd för kolesterolen. Ja. Det skiter man. Man förstår, alltså, ägg måste ju vara ett naturligt födoämne. Jag kan inte förstå att det skulle vara något farligt. Men nu finns det en massa vetenskapsmän som säger att det är farligt. Okej då, jag lever farligt. Det är vi, Bill och det laglösa som är grabben som vågar käka ett ägg. Står inte på halvet på ägg? Det är ju den där sillmjölken. Det är oerhört koncentrerad näring. En liten fågelunge ska växa upp på innehållet i ägget. Mm. Ja. Men jag är väl större än fåglar så jag skulle kunna ta ett par ägg, tycker jag. Ja. Svenska språket är ju det språk på vilket det finns enda glada sången om purjolök. Jaså? På Vulvermes. Jo, det vet jag. Ja, men det finns ingen norsk sång om purjolök eller finsk eller dansk. Nej, jag vet inte. Polar heter det på danska i alla fall. Ja, det Polar. Tror jag inte de har någon sång. Nej. Men vad var det apropå? Apropå ägg, jag gick på ägg. Hur gammal är du nu egentligen? Ja, jag vet inte. Det är så att, du har kommit in i de fria associationernas ålder. Ja, just det, just det, just det. Ja, det är just så att om jag är på en kyrkogård så blir de förvånade om jag går hem. Ja. Mm. Men jag menar, jag tycker du ser pigg ut. Ja, ja, för att vara så hyggligt gammal. 62. Jag tänkte på en sak apropå att bli gammal. Jag var ute och seglade i sommar med ett par herrar som... Jag faktiskt var äldre än jag var yngst, jag har fyllt 60, eller 62, 65. Och så upptäckte vi gick i land vid några tillfällen. Och var och en av oss glömde vid något tillfälle att knäppa gylfen. Och så sa, detta är ett ålderstecken att man glömmer att knäppa gylfen när man går, alltså man ska gå ut bland folk. Men så sa den ena av dem, ja, det är inte så farligt, det är värre när man blir så gammal så man glömmer att öppna det. Jo, men alltså detta glömmandet existerar bara i samband med blixtlås. Jadå. Därför att är det knappar så känner man att det drager kallt, så då stänger man. Men är det blixtlås så står ju hela den där ramen. Alltså du menar ram? Ja, Torsten brukar alltid glömma. Du vet, det bringer drag. Så det är som baksidan på spinnaker, Hans Bralle. Nu sa Erik någonting, jag vet inte. Det blir ingen dessert. Nej. De är kära någon. Då får vi gå på krogen. Det gör vi. Det är inte rätt tid för fetisdagsbullar, har jag en känsla av. Och säg ingenting om augusti, för vet vi att det här programmet går. Nej. Är det? Nej. Och ingenting om Waterfest. Nej. Nej. Och ingenting om när de stängde Chat Noir. Och ingenting om att de dricker vin på förmiddagen. Och ingenting om att det är näst sista programmet. Nej, vi ska inte nämna någonting. Överhuvudtaget tycker jag att skulle man inte kunna göra ett matprogram? Prata. Vi bara sitter och är. Ja, ibland bara sitter vi. Ja. Skål, gamle vän. Ja, skål på dig. Och jag är så glad, lilla fett. För att citera Tjechov, jag är så glad, lille, för att ni fortfarande är i. Åh. Körsbärsträdgården, aktien. Jag tränger mig in på skolan.